Alltså det här är fantastiskt alltså. Wow. Vågor och allting. Ja. Men jag tycker det är bra. Girl power. Jag tror det. Alla kan väl simma här va? Ja. Bra. Bra. Det är alltid bra att kunna simma. 3-4. Bra, high five. Emmy kommer sen här. Så ska det vara. Ska vi öppna den här? Ja. Det är det här. Oj! Oh! Kan vi dra ner? Ja. Jag kan nu ropa mina syskon. Ropa om du vill, vem bryr sig? Ska de boxa, ska vi dö eller? Det är inte bra som ni är. Om någon vill hålla på och drunkna, ska ni åka den vi dö? Hur ska vi lägga det? Det finns flera i Sverige. Ja, ska du gå och köpa från Kina? Ja, det hade blivit helt galen. Det finns en där. Och alla kan simma. Jag ska gå och ropa nu mina syskon. Gör det. Varför leker ni med den? För vi får. Ni får inte. Men den här är närmare. Ja, tänk lite bra. Då om hon ska gå dit, då kommer den där personen, den drunknar och du. Ja, men då skulle du säkert gå och hoppa in dit. Vem bryr sig alltså? Men tänk om hon vill inte. Den är viktig. Ja. Ni får inte leka med den. Jo, det är inte ni som bestämmer. Men vad det för slå dig. De kan ju leka, de är barn. Vad är det som är viktigt med det här? En människa kan aldrig vara en rolig grej. Vad är grejen liksom? Det är bara att lämna tillbaka. Tänk vad de brukar, vad ska du göra? Men det spelar ingen roll, det här är leksak, de är barn. De kan inte leka med det, den är viktig. Jo, det kan de visst det, varför inte? Vadå varför inte? Det är bara att hänga tillbaka den. Du är vuxen själv, du måste förstå. Snälla, de här är barn. Snälla, snälla, låt det vara tillbaka den. Ingen drunknar, det är ingen som simmar här. Men och, lägg tillbaka den. Snälla, jag tänker inte lyssna på det, vet du vad? Ni får leka om ni vill, det ska leka om ni vill. Och ha roligt utan att man behöver tjafsa med folk. Vad är det här för något? Låt dem leka om de vill. Det är inte era problem. Var är det som köpte det här? Var är det som köpte det här? Jag köpte det här. Varsågod, jag kan se till personalen. Alltså, men jag ska bada, kan du vänta lite? Ja, jag kan hålla mina kläder. Här. Så. 3, 2, 1. Det är så mycket bra! Ja! Hallå? Ja, hej! Alltså min lilla syster håller på att drunkna. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan inte simma. Vad ska jag göra för något? Jag passar! Ja, men det finns ingenting här. Det finns ingenting. Jag vet inte vad jag ska göra. Oh my god, kan ni hjälpa mig nu?
Räddade oss verkligen. Tack så mycket. Det var ju rätt fel. Oj, vad är det?